Jag sitter här med Torsten Flink som ju är en av deltagarna i Let's Dance. Men vi har också ett tema som jag tänkte prata med Torsten om. Det handlar om Pillersverige, det vill säga att vi är ett av de länder som äter mest antidepressiva mediciner av OECD-länderna. Vi ligger på femte plats och OECD har kritiserat Sverige för det. Vad det beror på, det vet ingen, men det ökar väldigt mycket bland unga framförallt. Och Torsten, du har ju mer än någon annan, tycker jag, satt ord på hur det känns att ha ångest. För du har haft det i princip hela ditt liv, verkar som, om man läser din bok. Ja, i olika omgångar, mer eller mindre. Och när den tar över, han är ju fruktansvärt. Om du skulle beskriva, hur känns det? Det syns ju inte utanpå en person. Nej, men det är som du får på din dykardräkt. Alltså. Dykardräkt. Alltså omärkligt, va? Plötsligt är den där. Mm. Ibland kan man ju känna när den är på väg. När, alltså, känningen av att man börjar sätta på sig, så att säga. Det är då det här att stoppa Oliver Grin, va? Mota Oliver Grin. Då kan man sätta in det. Om man känner in det. Men det är inte alltid man gör det. Och när den väl har tagit dig, då är det... Sen finns det då, och jag är rädd med det, det finns ett uttryck, det finns en åsikt som är att du kan inte ha den här panikångesten. För då är det panikångest, alltså, då är det 100%. Och jag menar, du kan inte ha det längre än en timme, enligt medicinska, vetenskapliga rön. Då. Men, när man har fått den där timmen, alltså, du, jag tror fan att du åldras 2 år. Alltså. Vad är det som händer i kroppen? 2 år går bort av din levnad. Men det är något så fruktansvärt. Alltså. Och det är mycket befrämjat med döden. Vad är det som händer? Ja, det döden, går... att man känner att man ska dö. Ja, precis. När man får en sån här attack. Ja, dödsångest. Alltså. Och då pratar du om panikångest. Ja, jag talar om panikångesten. Alltså den som håller på, liksom, som tar dig direkt. Va? Det är ju så... Man kan förklara det här, men det finns ju en gräns för det, vad man kan förklara. För det är ju ångest. Det här är ju rädslan för det okända. Mm. Det är ju så. Så att det går ju inte riktigt att förklara det. Men vad som händer är ju, det är ju på något sätt att man är för inkapslad, man är för puppad, alltså, i sig. Och det är därför jag inte tror på de här metoderna att bli av med sin panikångest, sin torgskräck och allting, genom att gå och prata, va? Och titta in. För det finns ingenting att titta inåt, va? Det finns, där är bara ett trassel, va? Det är bara känslor. Känslor är inte något bestående, det kommer och går. Va? Har du ätit antidepressiva medicin? Ja, jag provade det ju när det kom då. Provade just det som heter Fontex i Sverige. Det som är Prozac. Mm. Heter Prozac. Var det bra det då? Nej, det var inte alls bra för mig. Jag fick ju bara de här negativa biverkningarna som impotens. Ännu mer ångest. Som, det visste jag visserligen att jag skulle få. Det får man ju den första tiden oftast som en reaktion. Och så. Då planade det ut. Men det planade aldrig ut, tycker jag. Utan, och jag blev kreativiteten, lusten till... Lusten verkligen till allt, inte bara till sänghalmen, utan liksom allting försvann. Kapades av jävligt ordentligt. Dessutom hade min läkare gjort den dumheten att han inte talat om för mig att man inte kan blanda det med alkohol. Jag har varit väldigt bra, eftersom inte alkohol har varit några större problem på det sättet i mitt liv, så har jag väldigt bra liksom, alkoholsinne. Men om det blir plötsligt aggressiv första gången i mitt liv, vilket jag aldrig blir. Det blir ingen skillnad på mig när jag dricker alkohol. Jag blir bara lite mer, Torsten. Det kan ju vara jobbigt för omgivningen i och för sig. Men, nej, men annars så... Så det hade inte han sagt. Så jag blev jävligt aggressiv. Och så här, jag vet, Micke höll på kaffe upp och slåss. Och vad helvete. Liksom vaktigt sånt här som jag aldrig gör. Men det finns då vissa övningar så här, som jag liksom, har gjort då för att ta mig ur det här. Mm. Det gäller ju att förflytta... Liksom, sitt inre, att komma ut ur det, så att säga. Och då är ju sådana enkla saker som att ta i trä, va? Ta i liksom det här genuina liksom, växtriket liksom, och så, liksom, känna liksom, att man har kontakt med, i handen liksom, med det här jävla träet, va? På det här bordskivan eller vad det är. Va? Så, liksom andas, bara sådana vanliga grejer som andas in genom näsan, ut genom munnen långsamt. En annan sak är att man visualiserar upp de här rösterna, va? Som är där inne, liksom, så här, som går hela tiden. Hur låter de? Men de låter ju bara, ba, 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 men de står för olika känslor. Ja. Alltså, det är mycket död. Och liksom, alltså, jag gjorde så att jag gjorde liksom kroppar av dem, muppar. Liksom. Mm. Alltså, som du sa åt? Ja, som muppar. Ja, man bekräftade att de fanns där. Mm. Och sa till dem, okej, du är där. Du får vara där så länge du behöver vara där. Jag ger dig ingen uppmärksamhet, men var där. Mm. Men jag behöver inte dig. Du kan gå. Gå fri. Du är fri att gå. Jag har gjort upp det här. Jag är klar med det här. Mm.
det här är ju slutet på ett längre arbete med sig själv som jag presenterar nu. Men förstår du? Mm. Det var ett sätt liksom... Och så gör du nu om du ska... Ja, drömma. Precis. Det är jävla och då sätt. Tar det ett tag och så går... Ja, man tar dem en efter en. Det beror på hur många mer. Det var 20, några 30. Men det är jävligt bra faktiskt. Ja. Det där är alltså, som sagt, det låter kanske lite flummigt här, men det är jävligt konkret. Och det är som sagt slutet på en process ju, när man liksom är klar men, med... Men alltså jag som har känt dig i så många år, du har ju också isolerat dig för att man orkar inte... Det verkar som du inte orkar träffa folk. Nej. Det blir ju så. Du står inte ut med dig själv, för det finns ett självförakt har du beskrivit också. Ja, det finns, visst, det finns det. Och sen... Alltså det finns inget, jag tycker inte att det finns någonting att träffa en människa som sitter i liksom panikångest, torr skräck. Han eller hon sitter bara så här och hyperventilerar liksom. Eller liksom sitter med andningen här uppe. Ja, fan vad roligt vi hade igår. Vad fan ska vi käka middag? Det är ingen rolig middagsgäst. Men då har ju också scenen betytt jättemycket för dig. Teater, arbeta. Ja. Kan du koppla loss dig själv då? Ja, nu kan du koppla loss då. Fan vad stöd, det är du när jag inte har någon panikångest. Ja, vad sa du? Förlåt? Kan du koppla loss från de här mupparna och rösten och alltihopa när du står på scenen? Ja. Visst, ja, jag är fullständigt fri på scenen. Scenen är ju där jag är fullständigt fri, fullständigt orädd. Mm. Det är det där som liksom många försöker spela att de har. Va? Mm. Men det är faktiskt så med mig. Alltså det finns, scenen är jag totalt orädd. Och jag är fullständigt orädd att visa upp mig. Ja, jag ser ut så här. Varsågod och titta. Mm. Jag tycker om mig. Tycker, det skiter jag fullständigt. Så här ser jag ut. Det kommer du ha nytta av i Let's Dance. Ja. Att du inte bryr dig så mycket vad folk tycker. Nej. Däremot så kan du ju drabbas av scenskräck eller panikångest innan du går ut på den där scenen. Ja, precis. Och då är det mupparna som vi ska tänka på att du håller på att snacka med. Då får vi ta dem en och en. Ja, innan du står där och väntar. Ja, precis. Då får ni vänta lite. Men du, det du beskriver är ju väldigt mycket det man lär sig i KBT, även om du inte tycker att terapi jag är väldigt öppen för det. Men det är så jävla dyrt ju. Ja, det är ju det som gör många människor inte har råd. Och psykodynamisk terapi har du säkert också testat. Nej, det har inte alls. Vad är det? När man går mer tillbaka i sitt liv och ser vad det var som hände. Ja, okej. Mm. Orsaken till det. Ja, det har man väl hållit på hela livet i så fall, dynamisk terapi. Men det här som du beskriver, är det liksom bättre nu också med panikångesten? Eller har du lärt dig hantera den? Den är bättre. Panikångesten är mycket bättre. Mycket Förstår bättre. Du vad det beror på då? Ja, jag tror faktiskt att det har en hel del att göra med att ta bort substanserna. Mm. För alkohol är ju ingen bra kompis ihop med panikångest. Nej. Du ska inte tro att jag dricker alkohol varje dag, det gör jag verkligen inte. Nej. Men grejen är, det är mycket märkligt, alltså, när jag har sån här jättepanikångest, då tycker jag, istället för att ta en Sobrin och en Stasolid, så tar jag hellre en deciliter sprit, så går det bort. Mycket, mycket konstigt, men så är det. Men jag vill påstå att jag har panikångest. Nu har jag det har aldrig varit bättre, vill jag påstå, för att jag har inte mer än en gång varannan månad. Mm. Ja, riktigt jävla bra. Mot att ha det varje dag i princip. Och ibland ett par gånger då, herregud. Alltså. Är man ibland flera gånger om dagen? Ja, att jag sitter här fortfarande. För jag menar att det förkortar ens liv varje gång. Alltså. Något år alltså. För det är sån fruktansvärd kraft liksom, att stå emot det här. Sen har ju du tränat mycket också. Så du? Du har ju tränat mycket också. Ja, oja. Har det hjälpt dig, styrketräna? För det är många som säger att det är... Det vet jag inte. Men det är jävligt roligt att vittra med vikter. Men vi tar med oss de här mupparna, det är jättebra. Låt dem finnas, men de får ingen uppmärksamhet. Men som middagsgäst när man hemma om man har panikångest, tycker jag. Okej, för då är man inget kul. Nej. Du, Torsten, nu tänkte jag fråga dig, får jag lov? Ja, jag tänkte sjunga lite Bellman. Men då får du ska ju göra Bellman. Ja, men du, det talar vi om. Jag bjuder in dig igen. Du ska göra Bellman, juni på Södra Teatern, platta. Gör liveplatta. Ja. Men det vill jag att du kommer hit och sjunger. Min sköna, självklart. Ja, får vi ha lov? Ja, så gärna. Då ligger jag lite sådär. Ja. Mm. Nu ska vi se, nu lyssnar vi in musik. Nu får jag säga, vi ska räkna in. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Jättebra. Vad gör frun här? Nu tappar jag allting. Vi måste dansa in i stålkastarna. Det här är ju jättebra. Ja, visst. Det här är Gustav Adolf. Hur känns det? Det känns bra. Du är väldigt närvaro kan man säga. Ja, det får du. Under tiden så berättar jag för tittarna att vi kommer tillbaka alldeles strax och då ska ni få möta YouTube-stjärnan Therese Lindgren. Hon ska också prata om panikångest.